Auto. Och här kommer hon igen. Det underbara skeppet. Det spöklika skeppet. Och visst är hon tjusig. Hon är speciell. Mycket speciell. Hörrni, inte ett ljud ombord. Och windsurf, hon bara seglar förbi i Furusundsleden. Ja, hon är förbannat tjuslig. Och säger något annat, då vet du fan vad jag gör med. Ursäkta uttrycket. Hon är god och rar och läcker. Ja, kära vänner. Ni kanske tycker om det här. Eller också tycker ni inte om det. Och tycker ni inte om det så är det bara att avbryta. Moni. Det är det finaste skeppet som har gått igenom Furusundsleden, ser jag i alla fall. Och jag vill gärna ha kommentarer om det är någon som tycker något annat. Tyst och fint glider hon igenom. Var rädd damer och ha en trevlig kväll. Och en trevlig vecka. Har det gått? Och njuta livet. För det gäller att njuta så länge man lever. Kram på er. Och ha det så gott. Där seglar hon till Mariehamn.